Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til Krimfestivalen 2021. Jeg heter Kari Birkeland, og det veldig hyggelig for meg å lede denne samtalen, ikke minst på grunn av de to jeg skal snakke med. Nemlig Emilie Schepp og Hans Rosenfeldt. Og Emilie debuterte i 2014 med boken Merket for livet, som hun publiserte selv etter å ha fått avslag fra en rekke forlag. Og det var veldig dumt av dem, for den boken solgte i 40 000 eksemplarer og ble starten på en suksesshistorie og en suksessserie. Seks bøker har det blitt om statsadvokaten Jana Berzelius, og den siste boken heter Ni liv. Og så er det Hans Rosenfeldt, som blant annet har skrevet manus til Broen, som jo veldig mange her i Norge har sett. Han har skrevet seks bøker sammen med Mikael Hjort om den sexfikserte, må vi kunne si, rettspsykiateren Sebastian Bergman. Han har ikke forlatt Sebastian helt, men han har startet på et helt nytt krimunivers, og den første boken i den serien heter Ulvesommer. Så vi skal snakke om bøker, vi skal snakke om tema, vi skal snakke litt om svenske tilstander. Velkommen til dere begge to. Takk så mycket. Takk, takk. Du sitter i Stockholm, Hans, det vet jeg. Hvor sitter du, Emilie? Jeg sitter hemma i Motala. Ja. Hvordan har det siste året vært i koronatiden? Har det vært ro og fred til å skrive, eller litt sånn mangel på impulser og litt kjedelig? Hva tenker du, Emilie? Ja, alltså det har ju varit ett annorlunda år för alla och inte minst för mig också. Det är klart att jag har hittat ro till att skriva och som författare lever man ju i sin egen skrivarbubbla mest hela tiden. Så att jag har ägnat väldigt mycket tid i källaren här i Motala till den nya boken om Jana som ska släppas i Sverige nästa år. Så nej, men det har varit ett väldigt annorlunda år och inte minst eftersom alla evenemang, alla bokevenemang och så har ställts in eller fått göras digitala. Så jag har inte fått träffa mina författarkollegor så någonting, men det är kul att se dig Hans nu. Detsamma. Hvordan synes du det har varit Hans? Du har suttit i din sommarstugu, förstår jag? Ja, ibland har jag suttit där. Mest har jag suttit på mitt kontor där jag är ensam så jag får gå dit på dagarna. Nej, men alltså, det har ju varit, runt om har ju påverkan varit stor, precis som Emily säger, att vi har ju inte, vi har inte varit på några bokmässor, vi har inte varit på några bokhandlare, vi har liksom inte gjort någonting av det där runt vårt jobb. Sen har ju mitt jobb då rullat på, det är väl ett av de få, det kanske är det bästa jobbet man kan ha, det är att skriva själv i en pandemi, för att det rullar ju faktiskt på, böcker ges ut, man planerar också för tv, film ska komma så småningom, så att jobbmässigt sett har det inte varit så stor skillnad för mig. Och sen är jag inte särskilt social i vanliga fall, så att det, att ha ytterligare en anledning att inte träffas, det har ju inte, det har gått rätt bra faktiskt, måste jag säga. Jag håller med dig där. Jag är inte heller så social av mig, så jag trivs faktiskt väldigt bra ensam, och det är ju också en bra förutsättning när man sitter och skriver. Det är ju faktiskt det. Så att, det har varit ett jobbigt år på många sätt, men just jobbmässigt har det faktiskt rullat på förvånansvärt bra. Då har du alltså det till felles att inte det är så väldigt sociala, och så har du det till felles att det bägge nu har kvinnliga huvudpersoner, för du Hans har ju då förlatt Sebastian en liten stund, eller du skriver parallellt, men har introducerat oss då för din nya huvudperson Hanna Wester, som är en kvinnlig politietterforsker i 50-årene med lite familjetrubbel och många hetetokter, lite utypisk i kriminallitteraturen. Varför nettop henne? Nej, men hon kom för att jag har ju då skrivit om ett par, mest på tv-sidan har jag ju skrivit ett par kvinnliga karaktärer som har haft ganska stort genomslag. Det är Saga Norén i Bron, och så är det Marcella som är min Netflix-serie som har rullat 3 säsonger. Och båda de här kvinnorna har ju då någon form av diagnos och är ganska liksom lite trasiga och lite svåra. Och då fick jag väl en känsla av att då ska jag kanske inte skapa en tredje kvinnlig karaktär med den typen av problem, utan se om jag kan göra någonting där den, ja, men ha en huvudroll som är lite mer vanlig, om man då får säga så. Och sen så att hon blev dryga 50, det är, ja, det är där jag är, det är där min fru är, det är liksom ganska lätt igenkänning för mig. Och sen
vimlar inte av 55-åriga kvinnor i kriminallitteraturen som är ganska eller väldigt starka huvudroller. Så då tänkte jag det där är, och sen var en anledning att vi har då gjort 7-6 böcker med Sebastian Bergman och det är ett team och det är en man. Då tänkte jag, men då gör vi liksom, då gör jag något, då ska jag inte skapa en manlig huvudkaraktär till, utan då ska jag skapa en kvinna, och då blev det Hanna. Mm. Men det att plötsligt skapa ett helt nytt univers, hur har det varit? Det har varit jätteroligt, för jag har ju förlagt min bok till Haparanda, som jag egentligen inte har någon som helst relation till. Så jag har varit där uppe relativt mycket för att vara med vad det gäller research, och haft väldigt roligt, just också för att återigen med Sebastian, så Sebastian Bergman-böckerna, så har vi inte en fast plats. Vi reser runt till ett ny plats i Sverige varje gång. Så då tänkte jag, men då ska jag skapa en kvinnlig huvudkaraktär med en fast plats, och det blev Haparanda. Och sen är det jätteroligt då, där finns ju närheten till Finland och till Ryssland, och jag kunde gå lite större än vad vi gör med Sebastian Bergman. Plus att jag tycker väldigt, väldigt mycket om den där ganska lilla, ganska trötta staden i långt upp i norr. Ja, jag må innrømme att jag kände inte till Haparanda, men har ju liksom prøvd att finna ut lite mer om den byn, och det är ju, där bor ju fler finner än svenskar där, stämmer inte det, eller i vart fall? Ja, jo, det bor fler, jo, det gör det. Det bor fler finskfödda där än svenska, och men det är ju, ja, de har ju vuxit ihop i princip med Tornio tvärs över. Det är ju arbetspendlingen och allt. Alltså de är ihopvuxna i princip, men det bor fler finländare än svenskar i Haparanda. Mm. Emilie, jag syns Jana är i denna boken, så följer att du går tättare på Jana och hennes liv och hennes historia, och du sätter henne ju i en nästan omöjlig situation där hon på något sätt ska efterforska något, och samtidigt så är det viktigt för henne att skjule vem hon är. Men kan inte du bara beskriva henne lite först? Vem är hon? Ja, hon är ju en komplex person på många sätt, och precis som Hans pratade om det här med diagnoser, så ville jag skapa en kvinna som hade präglats väldigt mycket av sin egen bakgrund och som hade formats till att vara någon som hon absolut aldrig, som ingen ska behöva bli egentligen. Så jag funderade väldigt mycket på hur jag skulle skapa en karaktär, och det är ju svårt att skapa en intressant karaktär, och jag funderade väldigt mycket på hur komplex Jana skulle vara egentligen och hur pass udda jag ville skriva henne. Och det var först när jag läste en artikel om barnsoldater tillbaka till 2013 då, så förstod jag när jag läste om det här ämnet att det var faktiskt väldigt intressant, och jag insåg där och då att det är exakt så här komplex som Jana ska vara. Så hon har ju alltså en bakgrund som barnsoldat, och hon gör ju allting för att hålla sin bakgrund hemlig givetvis, eftersom hon jobbar som åklagare, och det är först i vuxen ålder som hon verkligen inser att hon har den här bakgrunden, för att hon råkar ut för en olycka som liten och tappar helt enkelt minnet, men sakta men säkert kommer det tillbaks, och det är också en stor utmaning att som vuxen inse att man är någon helt annan än vad man trodde man var, och att hantera det samtidigt som man ska också sköta sitt jobb och hantera alla utredningar runt omkring henne. Så hon är ju å ena sidan en framgångsrik åklagare som gör allt hon kan för att upprätthålla lagarna i samhället, men å andra sidan drar hon sig inte heller för att överträda lagarna för att hålla sin mörka bakgrund hemlig. Och också i denna boken så är det ju, i denna boken så är det tema ditt gängkriminalitet. Hur vanskligt det är att komma sig ut av såna gänger. Men du, Hans, skriver ju om narkotika, om mafia. Det är ganska häftigt, och döda ulver med människorester i magen. Låt oss ta tema gängkriminalitet först, Emelie. Varför vill du skriva om det? Jag hade en tanke om att jag ville ta vid där min förra bok Broder Jakob slutade, och där försatte sig Jana i en ganska vansklig situation, och jag ville reda upp egentligen det hon hade ställt till mig i den boken. Så jag ville skapa ett brott som hör ihop med tre mord som hade begåtts i Broder Jakob, och
då kom jag på tanken att det kan ju vara ett gäng som de här männen, som de här tre männen som Darres bror Jakob har tillhört. Och på så sätt så började jag nysta i det här med gäng och fundera lite på hur jag skulle kunna göra det jättesvårt för Jan och så vidare. Och jag börjar ju boken med en sprängning där en ung man dör, och han är alltså det fjärde medlemmen i ett kriminellt nätverk som har dött på kort tid, och där är kopplingen till bror Jakob då. Och jag hade inte någon tanke på att ämnet gängkriminalitet skulle bli mer och mer aktuellt ju längre jag skrev på boken. Men det har det blivit tyvärr med alla skjutningar och explosioner i Sverige. Och det har varit en ganska tuff research, för att jag skildrar ju det här med gängkriminalitet ur en ung pojkes perspektiv. Och när man gör researchen så får man ju höra väldigt mycket tragiska historier och så vidare. Och att försöka göra underhållning av den här brutala verkligheten, det är tufft ibland. Men hur klarte du att komma dig in i rätt miljö för att göra research till böckerna dina? Ja, det handlar ju, alltså, att skriva böcker innebär ju en konstant research, inte bara just med gängkriminalitet, utan det är ju allt från hur byggnader ser ut och hur en polis jobbar och åklagar och så vidare, eftersom jag aldrig har jobbat själv inom de yrkena. Men just med gängkriminalitet så handlar det ju att prata med folk som har varit med i gäng, men också om poliser som ständigt möter den här gängkulturen dagligen. Mm. Och du, Hans, du har i alla fall satt dig väldigt in i ulvestammer, inte sant? Hur ulver beveger sig från det, men det är ju ganska häftigt det som föregår uppe i denna lilla byn då, Haparanda. Ja, det går inte fredligt för sig där. Nej, det gör ju inte det. Nej, men jag det är många av mina kollegor och som sagt, nu blev ju det väldigt aktuellt, Emelies ämne. Men det är många av mina kollegor, eller våra kollegor, som ändå börjar med att de vill berätta en historia om, och så väljer de ett ämne. Och vi, vare sig Micke eller jag när jag skriver själv, jobbar ju, vi är mer så där, vad vill jag berätta för historia? Vad tycker jag är roligt? Och sen så tänkte jag, men i och med att jag bestämde mig ganska tidigt för att det skulle hamna upp i Haparanda, så tänkte jag att då ska jag bara hitta en historia där som fungerar där uppe i de trakterna, och så karaktärer som jag tycker om, sätta dem där, se vad som händer. Alltså väldigt fiktivt. Och sen hade jag en poliskontakt där uppe som hjälpte mig med, jag fick skriva och ringa hur mycket jag ville. Men jag är ju också, både i Micke som mina, men i mina är jag ju sådär att det universum jag skapar ska fungera i sitt eget universum. Om det sen inte är verkligheten, så gör inte det mig så mycket att polis Ulf då, som jag jobbade med, säger nej Hans, så där skulle vi aldrig göra. Och så tänker jag, men det är ganska coolt om de gör det. Och då blir det i boken. Så att jag håller mig ganska löst till research, därför att jag är verkligen, verkligen bara fiktion det jag skriver. Jag försöker bara berätta en historia så bra som möjligt. Ibland blir det tematiskt, ibland blir det inte. Och varje sommar har väl egentligen inget... Ja, det är ryska maffian, det är lite narkotika, men mest är det ju de här... Vad jag tyckte var roligast med varje sommar är de här bikaraktärerna som hela tiden som drabbas av det här och som hela tiden gräver sig lite djupare ner tills de inte kommer att klara problemen längre. Det tyckte jag var det mest roligt att utforska faktiskt. Ja, och det tänker jag också, deras böcker är tillfälligt, alltså alla de personer som på en måte vill så gärna leva goda, normala liv, alltså på en måte vara lovlydiga. Sånn som du har i din bok, Hans, så er de, det går ikke. De blir bare fanget opp hele tiden, og det samme du, Emily, de som, sånn som denne moren som prøver å hjelpe guttene sine vekk fra gjenger, og så blir de, så er de liksom fortapt. Det er jo, ja. I din bok spesielt, Hans, så synes jeg er veldig synd på mange av disse typene som prøver så veldig å forbyde nye liv. De er ganske vanlige, ganska vanliga, trevliga människor som ser en chans att få ett lite bättre liv. Och så tar de det och sen blir det bara väldigt mycket sämre än vad de någonsin kunde tänka sig. Och det, jag tycker den delen av... Sen tycker jag väldigt mycket om, jag har ju en rysk lönnmördare, bara en sån sak. Det måste man ju tycka om. Men jag gillade mycket den där delen av... bikaraktärerna som försökte bara skapa sig lite bättre liv, och så går det väldigt, väldigt snett.
Det å skrive for TV, som jo du har gjort veldig mye, ikke sant? Det jo en spesiell dramaturgi. Men jeg synes på en måte du skriver også litt sånn, Emilie. Altså, tenker dere i bilder når dere skriver? At dere ser for dere handlingen sånn? Ja, men det gjør jeg. Og precis som Hans sa, at man skapar i sitt eget universum och man ser ju karaktärerna och man ser de här händelserna framför sig. Och jag gillar att skriva väldigt rappt och inte lägga för mycket beskrivningar på saker och ting. Utan jag skriver oftast bara, det står en bil på gatan. Medan man kanske ska måla ut vilken typ av bil, men jag är väldigt fåordig i mina beskrivningar faktiskt. Men jag gillar handlingsdrivet och jag gillar att försöka få läsaren att vända blad hela tiden. Så det ligger mycket intresse hos mig just med TV och film, och jag är en stor konsument av det, så och får mycket inspiration därifrån såklart. Ja, nu är ju det vi gör för tiden, är det inte det? Sitter hemma och ser på Netflix och HBO och ja, i vart fall för att snacka för mig själv. Men Emilie, stämmer det att det är filmrättigheterna till serien din är sålt till Hollywood? Ja, det stämmer. Så det är Erik Barmark som tidigare var chef för Netflix har startat ett produktionsbolag ihop med en kille som heter Martin Rea som äger ett av de större produktionsbolagen i Frankrike som har köpt rättigheterna till Jonna Berzelius-serien. Så jag håller tummarna att allt ska klaffa. Det är en lång process, men, och det vet ju du Hans, om inte någon annan. Att det är en enorm lång process, det är mycket ska klaffa och många faktorer som spelar roll. Så jag håller bara tummarna att Jana någon gång kan få synas på en streamingtjänst. Ja, jag tänker också din historia, Emilie, det med att du inte gav upp drömmen din om att ge ut en bok. Du fick nej från många förlag men valde att publicera själv. Som jag sa i intron, det var ju en stor succé. Det må jo være veldig inspirerende for andre også, som går med en forfatterdrøm, ikke sant? Og ikke gi opp. Får du mange spørsmål fra andre om hvordan du gjorde dette her, og hvordan de skal gå fram? Ja, dagligen faktisk, skulle jeg vel si. Daglig, ja. Det er jo jätteroligt at få inspirere andre, og mange nu som vi prata om just med coronatider, så man kanske har hittat tid att skriva också och vågat satsa på sin dröm om skrivandet. Och det är ju jätteroligt verkligen att det gick vägen med Jana. Jag trodde ju mycket på berättelsen, men jag visste ju inte vad det skulle leda till helt enkelt. Men jag gav mig 17 på att skriva boken och sen sätta den i handen på läsarna. Så det visade sig så här efterhand. 40 000, ja. Fantastisk. Så ditt råd til andre da, som på en måte har en veldig sånn klar drøm, er å ikke gi seg, ikke gi opp drømmen? Självklart. Bär man på en dröm att skriva så tycker jag såklart att man ska satsa på den. Men det handlar ju väldigt mycket om att skriva klart boken först och främst. Och bara det i sig är ju en enorm prestation. Men att våga satsa och ta sig tid och sätta sig ner på rumpan och skriva, det finns ju inget roligare än att hålla sin egen bok i handen sen heller. Och det är ju en känsla man aldrig tröttnar på. Och nu kommer du med den syvende boken om Jana. Den kommer ut i Sverige om kort tid, var det i sommar. Den kommer nästa år, så jag håller på att skriva på den just ja. Nu. Mm. Ja. Och du Hans, du har ju inte förlatt Sebastian. Du skriver två parallella univers du nu. Sebastian, våran sjunde Sebastian kommer i juni i Sverige. Och sen kommer nästa Haparanda då året efter, och sen kommer åttonde Sebastian året efter det, och sen kommer tredje Haparanda året efter det. Så det är, jag har en plan till 24 nu. Oj, kanske bra med lite corona time där för dig, så du slipper att... Ja, vet vad, det är helt okej om det tar slut också faktiskt. Jag lyckades jobba även när vi inte var i en pandemi, så det, för mig får det väldigt gärna ta slut nu. Ja, det är bra, det är vi alla eniga om. Men det å jobbe med to så ulike univers parallelt, det er ikke vanskelig. Nej, men det är lite av det är lite av min superkraft faktiskt. Det är att jag har inga problem att switcha mellan projekt. Jag skriver också ett TV-projekt med dem samtidigt som de här böckerna, så jag har tre universum att hålla reda på. Men det har verkligen aldrig varit något problem. Det jag jobbar med, det jag bestämmer mig för att jobba med den dagen, det är det som finns i huvudet.
Så att nej, det har aldrig varit något problem faktiskt att switcha mellan olika projekt, det har det inte. Så bra. Vi skulle ju väldigt, väldigt gärna haft dig med oss här i Oslo på Krimfestivalen. Men vi hade väldigt gärna velat åka till Oslo, kan jag säga. Ja, det är ju så hyggligt. Och nästa år hoppas vi ju att det är här med de nya böckerna deras. Men tusen tack för att du var med nå så långt. Och lycka till vidare med projekten. Tack så mycket. Tack. Och tusen tack till alla er som ser på. Det är ju bara att följa med på Krimfestivalen, för vi har 50 författare som vi samtalar med. Så det är bara att logga sig på och fortsätta att se. Tusen tack för mig.